Hej och välkomna till Sparpodden avsnitt 292. Idag med mig, Frida Bratt, sparekonom på Nordnet. Och vår kära investeringscoach Alexander Gustafsson är inte med oss idag för han är ute och reser och har det härligt i Asien. Men jag har en gäst med mig i studion som jag är otroligt glad att få ha här. Jag har under våren pratat ganska många spararfrågor, kapitalskatt, ISK och inte minst flytträtt. Och därför är jag så glad att få chansen att prata med dig, Per Bolund, finansmarknadsminister. Ja, välkommen hit. Tack så jättemycket. Jättekul att ha dig här. Jag får inte vara investeringscoach alltså. Jag får en annan roll. Precis, du får en annan roll den här gången. Hur känns det här? Jättetrevligt tycker jag. Ja, känner du till Sparpodden? Ja, men jag har inte hunnit lyssna på den faktiskt. Nej. Jag känner till att den finns. Ja, nu måste du säga att du känner till den. Absolut, ja. Du är ju numera också, förutom finansmarknadsminister, också språkrör för Miljöpartiet. Just det. Hur hinner du med allting? Ja, det är ganska mycket att stå i det. Men nu har jag ju varit finansmarknadsminister i 4 år och har en jättebra stab och många medarbetare som är otroligt bra på de här frågorna. Och jag har lite rutin också, så att jag tycker det funkar bra. Mm. För du är ju utbildad biolog. Mm. Hur kommer det sig att du hamnar finansmarknadsområdet? Ja, det är ju såklart i miljösynpunkt också helt avgörande hur vi investerar våra pengar. Mm. Om vi investerar i framtidens lösningar och det hållbara så kommer vi att bygga ett hållbart samhälle. Men jag har ju också nu haft en ganska lång bana inom politiken just kopplat till ekonomiska frågor. Så jag var ju ekonomisk talesperson och sen har jag hoppat in i finansdepartementet och varit ansvarig för budgeten tillsammans med Magdalena Andersson och också finansmarknadsregleringen som ju är otroligt viktig och väldigt spännande område. Tycker jag. Och man märker det, vi har ju Miljöpartiets prägel på en hel del saker som har drivits igenom. Jag tänker exempelvis hur AP-fonderna placerar och lite så. Ja. Och det är roligt att se att nu börjar det hända saker. Ja, nu börjar det hända saker. De hållbara investeringarna börjar nu att bli standard och man ser att det är där avkastningen ser ut att bli störst framöver. Ja, men känner du så att ni har kommit framåt i det här arbetet? Ja, absolut. Jag har tagit stora steg framåt. Det märks ju inte minst när man är ute internationellt så lyfts ju Sverige fram som ett föredöme. Man säger, titta, Sverige kunde ta de här stora stegen. Varför kan inte vi göra det? Och nu börjar ju också AP-fonderna att divestera bort från dåliga lösningarna och istället söka sig till de mer hållbara. Premiepensionssystemet börjar ställas om så att man där också blir både mer transparent men också väldigt tydligt inriktar sig mer mot att visa för oss sparare att man också har de hållbara lösningarna. Mm. Och även på den privata sidan ser vi nu hur svanenmärkta fonder har kommit och vinner jättestora marknadsandelar. Mm. Så att det händer mycket nu. Ja, det händer mycket. Det har ju pratat ganska mycket om hållbara fonder och att det kan vara ganska, den kritiken som har funnits är att det kan vara ganska svårt för spararen att veta vad som är hållbart och vad betyder det när det är etiskt. Och sen ska man också känna till vilken strategi de här fonderna använder. Om det är välja bort strategin eller om man ska ha den här diskussionen, att man håller en dialog med. Vad säger du om det? Har det blivit bättre där? Har det blivit lättare att spara hållbart? Ja, transparensen har ju helt klart ökat. Vi har ju ställt krav på att man måste vara tydlig och redovisa hur man förvaltar kapitalet och vilka hållbarhetsaspekter man väger in. Och den informationen kan ju vi som sparare då också få tillgång till och jämföra olika fondförvaltare med varandra. Sen tycker jag ju i grunden att det är bra att det finns lite olika strategier. För vi människor är ju olika individer och vi kan välja ha olika förtecken för hur vi tycker att pengarna ska investeras på ett hållbart sätt. Jag tycker ju att det är bra om man avinvesterar från de tyngsta fossilinnehaven. Men jag tycker också att det är väldigt bra att det finns alternativ där man kan välja de absolut bästa alternativen. Mm. De som sticker fram och verkligen kommer med framtidens lösningar. Just det. Så att, där tror jag att det är bra att vi låter många blommor blomma. Och sen så kommer det visa sig efterhand vilka som är de mest lönsamma alternativen. De som ger bäst både planet i framtiden och bästa avkastning. Och det här argumentet man ofta hör, men vi ligger investerade i det här oljebolaget eller så, för att vi tror på att ha en dialog för att förändra deras verksamhet. Vad tänker du om det argumentet? Det tycker jag ju svajar ganska betänkligt. Mm. Framförallt när man håller fast vid det argumentet år efter år efter år. Mm. Någonstans måste man ju sätta en gräns och säga att nu har vi prövat dialogvägen, den verkar inte bära hela vägen fram. Mm.
Tyvärr så ser ju jag inte riktigt att de gamla oljebolagen och kolbolagen är genuint intresserade av att ta steget över till en mer hållbar produktion. Jag kommer ihåg när BP kallade sig för Beyond Petroleum, och det är några decennier sedan vi har laget. Och de är fortfarande väldigt mycket inne i petroleum. Så att, jag tror att de kommer bli omsprungna helt enkelt av de nya aktörerna som kommer att visa på att en annan värld är möjlig. Och nu ser vi ju hur solcellsföretagen tar över energimarknaden och hur elbilsföretagen tar över bilfordonsmarknaden. Mm. Så att, tyvärr så de som har valt en gammal investeringsstrategi kommer att vara förlorarna. Mm. Det där är jättespännande att följa. Ja. Den omställningen som sker i flera branscher egentligen är det ju. Vi ska prata lite flytträtt, för det är en väldigt aktuell fråga. Regeringen har ju aviserat en proposition för en effektivare flytträtt för att avgifterna som pensionsbolagen har tagit ut i form av en procent ofta är det ju av det flyttade kapitalet är ju väldigt höga. Bland annat så föreslås att pensionsbolaget för flytt ska få ta ut en avgift motsvarande de anskaffningskostnader, vilket vi kan översätta till provisioner, som bolaget en gång betalade för att få spararen som kund. Och i promemorian som gick ut på remiss så föreslogs det att de här anskaffningskostnaderna skulle vara avamorterade på 5 år. Sen hände någonting i den här remissrundan och förslaget kom ut. Så här, om man läser den så är det väldigt tydligt. Pensionsbolagen sparkade lite bakut och tyckte nej, vi vill att det ska vara 10 år. Och så blev det. Varför vek ni er? Varför ändrade regeringen sig? Vi vek oss inte, det var ju inte det som hände, utan det viktiga är ju att vi har inte bara gjort den här regleringen som ju är ett stort steg där vi faktiskt får bättre möjligheter att som pensionssparare få bättre kontroll över vårt sparkapital. Vi kan bestämma själva om vi vill fortsätta ha det förvaltat i många olika lösningar eller om vi vill samla ihop allting till ett enda sparande. Och det där tror jag kommer att göra en väldigt stor skillnad, för det gör också att vi dels kan bli mer aktiva, men också att vi får bättre koll på vilken pension vi får i framtiden. Och det är jättebra att man kan lägga ihop. Kommer att vara en stor del av framtida pensionen. Ja. Men sen har vi också reglerat provisionerna för att undvika att det kommer att vara lika mycket kostnader för anskaffning i framtiden. Och det är också viktigt för att provisionen har varit... Men det här gamla provisionssystemet, tänker jag, det kommer ju ligga till grund under en lång tid för de här anskaffningskostnaderna. Mm. För det vet jag ju att provisionerna, det har ni ju gjort saker åt så att säga. Men det här blir inte lite att ni värnar om det här gamla provisionssystemet när pensionsbolagen får fortsätta att ta ut avgift som täcker de provisionerna? Nej, det tycker jag inte. Eftersom det är kostnader som redan är spenderade så att säga. Man har lagt ner de här kostnaderna. Mm. Och det kan vi ju, jag kan ju tycka att provisionerna var väldigt snedvridande tidigare också. Och det är någonting som vi har varit kritiska mot och nu också har ändrat. Men de är redan investerade så att säga. Nu är frågan, hur hanterar man det? Och där är det ju, det vi fick reda på under remissomgången var ju att den 5-årsgräns som vi hade föreslagit var snävt tilltagen. Och de avbetalningsplanen, eller man kallar det för, som man använder i branschen, ligger snarare mot 10-15 år. Och då la vi oss ändå i den nedre delen av det spannet. Det var också något som Aktuarieföreningen till exempel lyfte fram i sitt remissvar. Men inte Konkurrensverket exempel? Men fem år var nog en helt enkelt för snäv tidsplan. Och det som händer om man har en för snäv tidsplan, om man skulle lägga sig på 5 år istället, det är ju inte att bolagen får ta kostnaden, utan det som händer då är ju att de som är kvar i sparandet får ta kostnaden för den som då lämnar. Och det strider ju i viss mån mot liksom grundprinciperna i hur försäkringssystemet är uppbyggt, det vill säga att man ska faktiskt få tillbaka det man har lagt in så att säga. Mm. Så att det här är ju en avvägning som är svår, håller jag med om, mellan då att ge människor möjligheten och makten över att flytta sina pengar så att man tycker man får bästa möjliga förvaltning mot att också skydda kollektivet, det vill säga alla de som tillsammans sparar. Och där vet vi ju att vi som människor är olika. En del är inte aktiva sparare och de ska också ha möjlighet att kunna få bästa möjliga pensionsutfall. Mm. Så att där lyssnade vi helt enkelt till remissinstanserna. Det gör vi ju ofta, det är därför vi skickar ut förslag på remiss också för att kunna göra en sammanvägning. Och då tyckte vi att 10 år motsvarar bättre hur det ser ut på marknaden. Och jag köper ju det du säger när det gäller traditionell livförsäkring, att där finns det en problematik att när någon flyttar så kan kvarvarande sparare drabbas. Men inte riktigt samma sak i fondförsäkring. Varför är det problematiskt i fondförsäkring? Där handlar det ju mer om att försöka ha ett enhetligt regelverk, och det
vår erfarenhet är ju att gör man för mycket olika särlösningar så blir det ganska svåröverskådligt. Och eftersom det här är ändå en integrerad marknad, kapitalförvaltning, oavsett liksom exakt vilken form man väljer, är liksom en marknad, så tror vi ändå att det underlättar att ha en gemensam, ett gemensamt regelverk. Och det är ju också så regelverket ser ut på EU-nivå till exempel, att man har gemensamma regler. Mm. Så att framförallt av enkelhetsskäl, att det ska vara samma. Det som händer när man höjer då det här från 5 år till 10 år, det är ju trots allt så att det dröjer 10 år innan sparare kan flytta utan att behöva betala en avgift till pensionsbolaget. Nej, istället för 5 år. Inte säkert. Alltså det är ju, man, en annan krav som ställer är ju att man faktiskt ska kunna bevisa att det här är de kostnader som man har haft för anskaffandet. Så det kan ju mycket väl hända att de kostnaderna redan har löpt ut innan en 5-årsgräns eller en 10-årsgräns. Mm. Så att det är ju, det är inte alls självklart att det kommer att ta hela den här 10-årsperioden innan alla kostnaderna får så att säga har löpt ut. Utan där ligger ju ansvaret på bolaget att kunna föra i bevis att det här är de kostnader som vi har lagt ner för det här pensionssparandet. Och det ger ju också mig som kund en möjlighet att syna. Jag kan ställa frågan till försäkringsbolaget, så får jag ett förslag på hur mycket det ska kosta. Men det förslaget behöver jag inte acceptera heller. Jag kan ju gå till Allmänna reklamationsnämnden eller gå till domstolen om jag skulle vilja, eller anmäla till Finansinspektionen om jag inte tycker att det är en rimlig kostnad. För jag tänker, då blir det ju upp till Finansinspektionen lite grann att definiera vad är den anskaffningskostnaden. Jag tänkte, med tanke på den historik som jag då har sett lite grann i finansbranschen, att man gärna är lite innovativ. Tror inte du att det finns en risk att man stoppar in lite andra saker också i de här anskaffningskostnaderna? Nej, det tror jag inte. Där är ju vi väldigt, väldigt noga, och det vet ju också Finansinspektionen om, att syftet med den här reformen är att ge större möjlighet för människor att faktiskt ta de här aktiva stegen. Mm. Det handlar ju dels om att få ner de absolut orimliga kostnader som en del företag har tagit ut för flytt. De har ju inte varit på något sätt rimliga, tycker jag, och har låst in människor helt i onödan. Men också att det inte ska ta ohemult lång tid att få sitt kapital flyttat. Det ska gå snabbt. Och att det inte ska vara så att man får en beskattningskonsekvenser, att man helt plötsligt får betala en massa skatt när man bara flyttar pengar från ett sparande till ett annat. Så att det är ju ett större paket, och allt det här tillsammans gör ju också att vi nu får möjligheten att ta de här aktiva stegen och få bättre kontroll över vårt sparande. Och Finansinspektionen har ju ett tydligt uppdrag att vara en hök på de här frågorna och att verkligen ställa bolagen mot väggen, och de har också möjlighet att dela ut ganska tunga sanktioner om man inte följer de här. Och de kommer ha möjlighet att följa det här, för jag tänker Finansinspektionen har ganska många uppgifter. De har många uppgifter, men de har också en viktig kundvårdande uppgift att se till så att vi som kunder har ett rimligt skydd på de finansiella marknaderna. Mm. Det här, den lagstadgade flytträtten gäller ju bara försäkringar tecknade efter 1 juli 2007. Mm. Vad är det som hindrar att försäkringar tecknade innan det inte kan omfattas av det här? Så här långt har man väl sett det som att det är principerna om att de avtal som man satt upp ska fortsätta att gälla med de villkoren som gällde när man satte upp dem. Det vill säga att man inte ändrar retroaktivt. Men jag tycker inte att man behöver säga att det är hugget i sten för all framtid. Däremot så tycker jag ju att det är en ganska sund princip att vi gör stegvisa förändringar, så att man tar ett steg och sen har möjlighet att utvärdera att det får de effekterna man vill. Och visar det sig att det levererar på det sätt som vi hoppas på, ja, då kan det finnas möjligheter att ta ytterligare steg. Så du öppnar dörren även för äldre försäkringar? Jag tycker ju att det är en fördel för individerna om man kan ha så stor möjlighet som möjligt att påverka sitt eget sparande. Mm. Det är ju, jag känner ju till tyvärr många exempel på människor som sitter med oförmånliga sparvillkor, alldeles för höga avgifter eller fonder som inte levererar. Och ambitionen är ju att vi som sparare ska vara nöjda med det vi har, och att vi ska kunna flytta när vi inte är nöjda. Och då tror jag också att marknaden som helhet fungerar bättre. Men här måste vi ju såklart göra också en noggrann analys. Går det att göra förändringar även i det som är tidigare än 2007? Och hur skulle man i så fall göra? Det kommer vara många i branschen som inte kommer vilja det. Det är jag övertygad om. Ja. Jag kan ju tycka lite grann att det är lite grann att utgå från branschens perspektiv, när man absolut måste utgå från vad de har betalat i provisioner. Sådär, varför inte tänka, vad är det en flytt egentligen kostar? Jag skulle ju önska att man hade satt ett tak egentligen i kronor och ören. Varför var inte det ett alternativ?
Ja, det är ju två olika delar av kostnader. Det är ju dels då anskaffningskostnaden, ja, och sen så är det själva transaktionskostnaden. Mm. Och där kommer ju Finansinspektionen att komma med tydliga regelverk kring, alltså, vad är en rimlig flyttkostnad? Mm. Och den är ju låg. Finnas en gräns för hur mycket man får ta ut. För det ska inte vara ett hinder, helt enkelt. Mm. Men när det gäller själva anskaffningskostnaden så är ju den nedlagd. Där har man lagt ut de pengarna. Mm. Och det vi lägger som krav nu på bolagen är ju att man måste kunna bevisa hur stor den var. Man måste kunna ha liksom, tydligt att det här mycket har det här kostat för att få den här kunden. Mm. Och så här mycket är kvar av den kostnaden efter en viss tid. Så att säga. Jag tänker att det är ju godtyckligt vad pensionsbolaget en gång i tiden, säg 3 år sedan, valde att betala för att få mig som kund. Det kanske inte är någonting som jag ens känner till. Varför måste jag bära det överhuvudtaget? Ja, jag ser det inte riktigt som att det är du som kund som bär det, utan det är ju skulle vi göra tvärtom, skulle vi säga till exempel att det är gratis, man får inte ut några kostnader överhuvudtaget. Mm. Då är ju den kostnaden redan nedlagd och någon måste ju bära den kostnaden. Mm. Då kan man säga att i allra bästa fall så skulle ju konkurrensen göra att bolaget tar det från sin egen vinst. Så har ju inte riktigt finansmarknaden fungerat, utan risken är ju då att man vältrar över det på de befintliga kunderna som då är kvar i försäkringen. Och det innebär ju då i slutändan att om jag är aktiv så minskar någon annans pension i framtiden. Ja. Och där är ju den här svåra avvägningen mellan att ta hand om den personen som vill vara en aktiv sparare, vill flytta och ge den möjligheten till det. Mm. Men samtidigt också vårda kollektivet. Och där vet vi ju tyvärr av erfarenhet att det är ganska många kunder som inte kan eller vill vara aktiva. Mm. Och de ska ju också ha bästa möjliga förutsättningar att ändå få en bra pension i framtiden. Mm. Så att det är helt enkelt den avvägningen som vi är tvungna att balansera. Mm. Mm. Okej, vi har ju här på Nordnet lite förslag som vi kallar lite skämsamt då för 502-metoden. Men det är ju då att vi tycker att det ska kosta max 500 kronor och ta max 2 månader. Mm. Vad säger du om det förslaget? Det tycker jag låter attraktivt, absolut. Men, men svårt att genomföra då? Eller hur? Vår ambition är ju också att få ner kostnaderna så mycket som det går. Och det gör vi på flera sätt. Ett sätt är ju att sätta liksom, gränser för vilka provisioner man får ta ut. Mm. För att de provisionerna har ju också inte varit till kundens bästa. Det är helt uppenbart. Nej. Vi som kunder har behandlats mer som varor som har köpts och sålts. Mm. Och vi har blivit påsålda sparalternativ som inte har varit till förmån för vår ekonomi. Mm. Och så ska inte marknaden få fungera. Det måste bli ett stopp. Så att nu är det ju ett förbud mot upfront-provisioner och krav på att de provisioner som tas ut måste vara till fördel för produkten, för kunden så att säga. Och dessutom vara transparenta så att vi som kunder ska kunna se vad det handlar om. Så där tror jag att vi kommer att se ett omtänk i branschen. Mm. Man kommer att röra sig bort från de dåliga säljbeteenden som man har haft förut. Tror du det? Tror du inte bara att man hittar på något annat sätt då? Att Nej, jag tror faktiskt att... Du tror att det kommer att fungera? Ja, jag tror att det kommer att fungera, absolut. Mm. Och dessutom så är vi är ju vaksamma också. När vi gjorde den här regleringen så var det ju för att vi vill se en tydlig förändring. Mm. Så vi kommer ju verkligen att följa marknaden, och visar det sig att det blir en tillräckligt tydlig förändring, ja, då får vi ju vara beredda att gå in och göra ännu hårdare regler helt enkelt. Mm. Men jag ser redan att beteendena faktiskt håller på att förändras och att man blir mer kundvårdande. Mm. Och det är ju också en anledning till att vi inte gick hela vägen till ett provisionsförbud var ju också att det skulle ju också riskera att bli en snedvridning på marknaden. Skada konkurrensen? Ja, det finns ju stora bankkoncerner som redan har försäljning i sina organisationer, medan det finns andra som inte har det. Och skulle man då ställa krav på att man inte får ta ut några provisioner alls, då skulle ju en del aktörer gynnas, andra missgynnas. Och risken skulle ju också bli att vi inte skulle få samma tillgång till rådgivning totalt sett. Mm. När kommer vi vara beredda att betala för rådgivning, tror du? Ja, det är ju en förhoppning som vi har, absolut, att vi ska bygga upp en sån marknad. Och ett första steg i det är ju att nu i lagstiftningen säger vi ju att säger man som aktör att man har en oberoende rådgivning, då har man inte rätt att ta emot några provisioner överhuvudtaget. Det är totalt stopp. Ja. Och det är ju för att just uppmuntra att en sån marknad kan växa fram. Mm. Så länge det här är diffust och man tror att man kan få tjänsten gratis, så finns det ju ingen chans för aktörer att bygga upp en sån marknad. Nej. Men nu tror jag att den kommer att växa fram för att fler och fler ser att vi betalar faktiskt för de här tjänsterna redan idag. Och då är det bättre att vara en aktiv konsument och betala och känna sig trygg med att man också får valuta för pengarna. Mm. Ja, för precis som du säger så har ju vi varit vana vid att rådgivning är gratis fast den inte är det. Nej. Då. Så att det där handlar ju kanske om ett beteende helt enkelt som vi måste
ja, som spararna själva måste ändra. Vi ska prata lite ISK också. Tidigare i vår så både Stefan Löfven och Magdalena Andersson var ute och pratade om att de ville se att skatten på kapital bör höjas. Håller du med dem? Ja, vi har ju skrivit in i januariavtalet med Miljöpartiet, Socialdemokraterna, Centern och Liberalerna att vi ska ta ut mera finansiering från den finansiella sektorn. Ja. Så att det är vi överens om och det ska göras. Sen exakt i vilken form, det kommer vi att återkomma till. En bankskatt då? Mm. Ja, i någon form i alla fall. En skatt på de finansiella aktörerna. Mm. Och det finns ju i många andra länder redan sedan tidigare. Ja. Så att där tror vi att det finns helt enkelt en möjlighet för den finansiella sektorn att bidra mer till välfärdssamhället. Det gick ju inte jättebra sist det här skulle göras. Alltså det har ju försökt införas en bankskatt flera gånger. Det skulle baseras på arbetskostnader, lönekostnader. Det var ett utredningsförslag som kom. Just det. Och det fick ju ganska skarp kritik. Och sen minner det här ut i en resolutionsavgift som inte blev så jättestor heller, höjning. Ja, den gav en del intäkter. Den gav en del intäkter. Ja, det har ändå bidragit till att bygga upp också en större stabilitet i den finansiella sektorn. Okej. Okay. Men det är ju... Problemet med den skatten som var att den var väldigt bred. Den träffade väldigt många olika aktörer och det var ju egentligen inte syftet från början. Så att det vi nu försöker åstadkomma är ju en smalare skatt som träffar framförallt de stora finansiella aktörerna som vi vet har ganska stora förmåner idag. Genom till exempel momsbefrielse som man har inom den sektorn. Och där ser vi också att det är en sektor som gör väldigt bra ekonomiska resultat. Mm. Och det finns en gemensam syn att man faktiskt kan bidra mer. Du nämnde ju själv när vi pratade om anskaffningskostnader att vi ser att om ökade kostnader inte gärna tas från vinsten utan ofta tas ut då från kunderna. Mm. Ser inte du risken här att en sån bankskatt helt enkelt bara skulle vältras över på konsumenterna? Nej, där ser vi ju nu en förändring också i finanssektorn att kunderna är mer aktiva och att det finns nya aktörer som kanske inte har de här helhetslösningarna men som erbjuder väldigt bra alternativ inom segment av finanssektorn. Så jag tror att det kommer att vara svårt för bankerna i de fallen att vältra över kostnaderna. Konkurrensen blir hårdare och hårdare. Mm. Och jag tror att vi som kunder kommer att ha en starkare och starkare position på framtiden. Men då ligger det lite på kunderna helt enkelt, att vara uppmärksamma och ha koll på alternativen. Så är det ju inom alla konsumentmarknader. Mm. Om vi bara går in på första bästa butik och köper byxor så kan det vara en Hermesbutik eller en Hennes & Mauritz, det vet man inte. Nej. Och då är det ju genom att vara aktiv som man får bästa möjliga valuta för pengarna. Ja. Det är svårt att komma ifrån att det gäller även på finansmarknaden. När det började pratas hur som helst då, den här att man vill se en ökad beskattning av på kapitalinkomst så fick det ju mig och andra att lite grann oroa oss för att det var en tredje höjning av skatten på investeringssparkonton som var på tapeten. Ser du en sån höjning framför dig? Nej. Varför inte? Nej, vi har ju gjort höjningar tidigare. Jag tycker att det ska vara förmånligt att spara och det är det ju fortfarande. ISK är ett förmånligt sparande ur skattesynpunkt och det tycker jag att det ska vara. Så att vi har inga sådana ambitioner eller planer på att höja skatten på ISK. Tycker du att skatten är låg idag? På ISK? Mm. Jag tyckte att den kanske var omotiverat låg i början innan vi gjorde de här justeringarna. Mm. Men nu tycker jag att den ligger på en rimlig nivå. Mm. Ja, för jag tänker lite grann, funderingar som jag har haft är ju att man har, det som man har använt argumentet att vi vill höja skatten för rika. När vi tittade på medianbehållningen på ISK här på Nordnet så är det 33 500 kronor. Så att det är ju inte miljonärer bara som har ISK. Men framförallt så att den här skatten som man säger är väldigt låg tas ut på hela kapitalet. Och då har ju den blivit ganska låg under de här goda börsåren. Men jag tänkte, alltså det blir ändå så. Det är ändå sparen som bär hela risken eftersom skatten tas ut även under sämre år. Om det är minus på konto så tas den ut ändå. Mm. Och dessutom så har man ju höjt skatten med argumentet att statslåneräntan är låg. Och det kan ju också förändras. Så att det här är ju två faktorer som är föränderliga. Vad säger du om det?
Ja, skatten är ju kopplad till statslåneräntan också. Mm. Men det är ju det är viktigt att komma ihåg proportionerna i det här också. Om man räknar ut vad skatten blir på ett konto med till exempel 50 000 kronor sparat, så är det väl 35 kronor eller något sånt där, tror jag, på ett år. Så att, jag kan ju tycka att det kanske har fått lite för stora proportioner i hur man har liksom, kritiserat det här förslaget. Mm. Men jag tycker också att det måste finnas någon form av rimlighet i beskattning med olika alternativ som finns till hand, så att säga. Ja. Det får inte vara för stora skillnader, för att det tror jag skapar obalanser. Mm. Men där tycker jag ju att nu med de justeringarna som har gjorts, så tycker jag att det finns en rimlig balans, och jag ser inte att det finns anledning att ytterligare göra några höjningar. För som sagt, vi tycker också att det är bra om det är förmånligt att spara och att villkoren är rimliga. Nu ser vi ju inga tecken på att den låg räntesituation som vi har kommer att förändras. Nej. Utan tvärtom så skjuter ju Riksbanken på räntehöjningarna framåt hela tiden. Mm. Och det finns ju de som pratar om att vi har en lågräntemiljö för lång tid framöver. Mm. Så att, och även där så är det ju viktigt att det finns bra sparalternativ som passar för det. Där vet vi ju att en väldigt stor del av svenska folket har väldigt mycket pengar på bankkonton till exempel, som ju ger extremt dålig avkastning i lågräntemiljön. Ja. Så då är det bra att det finns alternativ att lägga pengarna i. Mm. Avdragsrätten för privata pensionsförsäkringar i IPS togs ju bort, och då hänvisade man ju till ISK. Det är väl kanske där en del av min kritik har legat också på ISK, att man liksom hänvisade vanliga pensionssparare, nu kan ni spara på ISK, och sen använder man en retorik att det är de rika som beskattas och så. Men då ska vi ska inte uppehålla oss vid det, för att jag är ju ganska nöjd med beskedet på att du inte ser en tredje höjning av skatten framför dig. Men ser du något behov av ytterligare subventioner för att öka sparandet? Jag tänker att vi pratar ju väldigt mycket om att pensionssystemet är rätt bräckligt. Vi behöver jobba längre. Tjänstepensionerna har en väldigt stor betydelse. Men att vi kanske också måste spara privat och ta ett större ansvar. Ser du något sånt behov? Vi är ju ett folk av aktiva sparare, och vi har ju en väldigt hög sparkvot. Väldigt många som lägger undan pengar, och det tycker jag ju är bra. Att vi rustar oss för sämre tider, oavsett om det är om man blir av med jobbet eller blir sjuk eller i framtiden när man ska bli pensionär. Vi har ju diskuterat att det finns en del trösklar i ekonomin som kan vara svåra att komma över om man inte förberedelse för det. Ett sånt är ju inträde på bostadsmarknaden. Mm. Och där finns det ju andra länder som har subventionerat bosparande. Norge exempelvis. Norge till exempel, ja, just det. Och där har ju vi från Miljöpartiet sagt att vi tycker att det kan vara rimligt att man då har en skattesubvention för det sparandet, för att uppmuntra för unga människor att kunna spara till en insats och därmed faktiskt kunna ta steget ut på bostadsmarknaden. Mm. Sen har vi en utredning som också arbetar med hållbart sparande. Mm. Att när man då riktar sig sina pengar till hållbara investeringar, att det också ska ge ett incitament från staten. Till exempel skattesänkningen och liknande. Mm. Så att den kommer ju att leverera förslag också här i närtid. Det tycker jag är ju spännande. Det låter jättespännande. Det finns ju till exempel i Nederländerna den typen av system och har gett ganska stora kapitalströmmar till det hållbara. Ja. Men i övrigt så tycker jag ju att det är liksom att det ska vara ett individuellt beslut, och att jag tror att den skattenedsättning som fanns var ju inte en skattenedsättning som ledde till att vi fick mindre ekonomiska klyftor, utan det var ändå ganska tydligt så att fördelningseffekterna var inte jättebra av den. Och det är ju en, apropå den här bosparformen som finns i Norge, så har ju kritiken mot den inneburit att det är typ rika föräldrar som har möjlighet att spara åt sina barn som nu kan spara mer, och folk som ändå skulle ha sparat fortsätter att spara. Hur ser du på möjligheten att få igenom ett sådant förslag med nuvarande regering? Ja, men jag ser ändå att det finns ett ganska starkt stöd från olika partier för den tanken. Sen är det ju väldigt bra, tycker jag, om man i ett sådant system kan skapa så stora incitament som möjligt att inte bara få en sån överflyttning. Mm. Till exempel kan det ju vara att man då sparar över en viss tid, eller att man avsätter en viss summa per månad eller liknande. Så att där kan det ju finnas vägar också för att inte göra det för lätt, att det bara är de som redan har kapital, så att säga, som gynnas av det. Vi ser ju lite annat beteende också där, att många unga ändå, det finns så starka personliga incitament att lägga undan pengar för att kunna skapa sig själv en trygg framtid på bostadsmarknaden. Ja. Så att även den som inte har de allra högsta inkomsterna faktiskt är beredd att,
att avsätta pengar. Och då, då tror jag att det är bra om vi också kan uppmuntra det. Mm, det tror jag med. Du, en sista fråga. Hur sparar du? Ja, men jag sparar ju på olika sätt, men när, till exempel genom fondsparande, och då har jag ju miljöfokus såklart. Så det att jag anade jag nästan. Lägger mina pengar i en hållbar framtid. Mm. Både för att det får mig att sova gott om natten, men också för att jag är övertygad om att det är där vi kommer att se den bästa avkastningen. Så att, för att jag ska få en bra pension så tror jag att det är bra att lägga mina pengar där vi som politiker också nu lägger vårt fokus. Mm. Att faktiskt styra om mot en hållbar värld. Mm. Men sparar du i aktier eller är det svårt att spara kanske i enskilda? De här bolagen är ju ofta ganska små som sysslar med liksom lösningar på det här. Är det svårt kanske att spara i sådana? Ja, det är väl mera. Jag tycker ju att som finansmarknadsminister ska jag ju inte ha enskilda innehav som gör att jag då kan misstänkas för att göra politiska avvägningar som skulle gynna mig själv. Utan jag försöker då spara i ganska breda fondlösningar. Och det tycker jag ju också är bra, för där har vi ju också hög kvalitet på den svenska marknaden. Det finns många bra sparalternativ. Mm. Tusen tack Per Bolund för att du kom hit och pratade sparande. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Och vi säger hej då för den här gången.